Mingelama. Mingelama, Anders. Mingalaba. Vad betyder det egentligen? Man hör det lite överallt. Det er sådan en type velkomsthilsning overalt i Myanmar, eller Burma, som vi også siger. Det er ligesom, man kan bruge den morgen til lunch, til kvæld, hver dag, overalt. Mingalaba. Så byder man velkommen i Myanmar. Och det kvittar var man går runt, va? Så har man människor som säger Mingelama och vinkar med handen. Men Anders, vad ska vi göra här i Burma? Ja, vi börjar jo i Yangon, hovedstaden. Det gamle navn på Yangon var Rangoon, så vi har en overnatning der først. Og så tager vi flyplanet op til det centrale Myanmar, eller Burma, om vi vil. Og der skal vi se på de gamle stuber og pagoder. 3000 styk faktisk. Det är inte lite det, du. De blir verkligen impad. Det är en av de stora grejerna, men vi kan väl fara vidare igen. Efter back-on, så tager vi flyplanet igen til Mandalay, lidt nord igen, op. Og der besøger vi en type det religiøse Myanmar. Der, hvor man udbilder de fleste munker, eller i hvert fald, man har en stor munkskole der, som vi skal besøge, med 1300 munke, som bor der. Om vi går och tittar på alla de här munkarna när de står på rad. Alla turisterna står alldeles tysta sidan om, men munkarna sakta går in och får sin mat. Det är en hit det. Ja, det bliver det hit, absolut. En riktig upplevelse. Ja. Förutom alle disse munker, så har et af de fineste buddhistiske templer i Myanmar, som hedder Mahamuni, med en gammel Buddha, en Buddha-statur, som siges at være gjort dengang Buddha han besøgte Myanmar, eller dengang var navnet ikke Myanmar, men i alle fald, han kom i territoriet, som nu er Myanmar, besøgte det folk, som levede der, og så gjorde man en Buddha-statur, og den hedder Mahamuni, navnet er Mahamuni. Och den finns kvar och den besökte vi och det är riktigt så det knurrar sig på armarna när man tänker på det och är där. Men vi får vidare igen. Ja, sen efter 2 overnatninger i Mandalay, så tager vi, og efter Mandalay, så skal vi til Inle-søen. Så der tager vi flyplanet fra Mandalay flyplads, selvklart, til Heho. Og så har vi 2 overnatninger på en stor sø, som ligger 900 meter över havet. Att vara på den sjön och åka med de här båtarna i nästan 2 dagar. Vi körde runt där, tittade på trädgårdar, vi tittade på allt. Och till och med tittade på där man rullade cigarrer. Och där kan ni få smaka av mig hemma i Landskrona om ni bara ringer mig. Sen så lämnar vi igen och så ska vi flyga igen. Ja, sen skal vi flyge til, hvad var det? Vi skal til det var en, til Napali, right? Ja, Tanva. Og der skal vi have 3 overnatninger ved stranden. Ja. Och här är en fantastisk strand som ni ska få se på alla de här bilderna. Det är ungefär den här rundan som vi då ska åka med Temaresor och Anders. Men Anders, hur stort är landet? Landet er sådan næsten som Frankrike. Frankrike i areal som Frankrike. Og 58 millioner indvånere af olika folkslag. Så det store folk, det centrale folk hedder Burma. Derfor det gamle navn, som engelskmændene gav territoriet her, da de gjorde en koloni i 1888, så gav de navnet Burma, eller Burma. Det var navnet på det centrale folkeslag i Myanmar. Men det originale gamle navn, det er Myanmar. Så derfor gjorde arméen, juntaen, styret, de gjorde et nyt navn, eller de gjorde det gamle navn i 1988, tog de tilbage til det gamle navn. Hvilket på et sæt er mere korrekt, fordi, som sagt, 135 folkeslag, så det er ikke bare et burmesisk folk. Det er et etnisk multination med mange folkeslag. Så det korrekte er vel at anvende det gamle navn Myanmar, og nu hedder det Republic of Union of Myanmar. Det är ett nytt namn i 2011. Vad skulle jag säga, men ett tag så pratade man om att man skulle inte åka hit och nu har det ändrat sig. Hur kan det vara? I 2010 gjorde man det sidste steg ind for et demokratisk... Man har haft sådan en 7-stegs væg til demokrati i Burma. Og 2010 var det sidste steg. Så gjorde man en rystning,
om en ny konstitution. Og det vil sige, nu oplever vi et semi-demokratisk Myanmar. Og så kommer et ekstravalg i april, og dommen, som de fleste af os kender, tror jeg, Aung San Suu Kyi, hun kommer til at stille op til det valg. Og hun rejser nu rundt i Burma og forsøger at få talk på folket, og hun stiller op i hvert fald. Og hun forventes at komme ind nu i 1. april. Så att åka runt här, ja, det går faktiskt jättebra. För att man märker inte ett dugg av den här juntan, ingenting. Vi har inte sett en militär ens. Men vi har sett väldigt många härliga människor. Så att vi rullar filmerna ifrån Burma. Varsågoda. Vill man ha souvenirer med sig hem eller annat ifrån Burma, ja då ligger vårt hotell inte så långt ifrån Scotia Market. Och där kan man handla allting från souvenirer, guld, silver, kläder, väskor, ja allt möjligt. Det finns allting där. Vi tittar runt här och promenerar lite utan. Vi har varit och köpt musik och nu ska vi och jag ta en rikscha tillbaka. Så att tillbaka till hotellet. Ja, det blir lite motsol men en rikscha för 2 personer och tillbaka efter att ha köpt skivor. Ja, det är en upplevelse det. Efter färden med cykeltaxin, ja, så ska vi ge oss iväg ut med vår buss. Och vi har hört talas om att det ska finnas vita elefanter. I Burma har man 3 stycken vita elefanter. Det finns i en djurpark och de har ett tempelliknande stall där de står. Den sista vita elefanten man hittade, det var i oktober 2010. Vita elefanter är väldigt sällsynta. Det är ju albinoelefanter. Men eftersom Buddhas far lär vara en vit elefant enligt sägnen, ja, så är de heliga. Vita elefanter blir ju gärna lite rosa, de blir ju inte bruna.
Där finns nästan inga att se. De här är de enda som visas. De andra vita elefanter som finns, ja, de finns i Thailand och det har kungen. Och de här lämnas alltid över till kungen i landet eller något annat heligt ställe. ...65 meter lång liggande Buddha, alltså en vilande Buddha, det ska kunna synas på fötterna. Ofta ser man liggande Buddha, men denna Buddha är 81 år och ska dö. Och då ligger fötterna på ett annat sätt. Buddhismen är ju väldigt stor i Burma. Det finns tempel överallt med Buddha. Och vi är på väg till en stor marmor-Buddha. Momma, ja, hon tyckte hon skulle väga sig. Och det gör man nog. Man har nog inga vågar hemma. Utan det fanns folk som satt så här med en våg och det kostade $1,5. Jag tror att hon kom fram till att hon var lite överviktig. Vi promenerar längs gatan och har passerat de här gamla kolonialhusen som engelsmännen hade när de var här. Det är ingen som vill bo där idag så man vet inte om man ska riva dem eller renovera. All försäljning, ja, det sker ju på gatorna nästan. Och här är bokaffärer, här finns telefoner man kan ringa, ja, finns till och med en skrivcentral. Så vi följer gatan på väg ner mot hamnen och tittar på verksamheten runt om. Kort stopp, tittar ner över floden, stora båtar kommer upp här i hamnen och lägger sig, men vi ska vidare. From your gate and
Buddhismen är ju väldigt stor. Buddha, ja det betyder egentligen den upplyste. Buddhas namn var egentligen Siddhartha Gautama. Och han föddes cirka 563 år före Kristus. Och han gick omkring och predikade i 80 år. Han blev ungefär 80 år innan han då dog. Han föddes av sin mor Maja och hon drömde att en vit elefant med 6 betar stacks in i hennes sida. Och därefter så blev hon befruktad. Och 9 månader senare så födde hon Buddha. Han föddes i en trädgård i den lilla byn Lumbini. Sen vandrar han runt och ja, här finns reliker lite överallt. Det vi ser här nu, ja det är en sån här liten tempelgrej. Och det är ju så att runt om den här guldpagodan så finns det olika små buddor. De buddorna symboliserar då den dagen som du är född. Är du född på en torsdag, ja då ska du gå kanske till denna lilla buddhan som finns här. Är du född en onsdag, ja så var det en längre bort. Och då häller man vatten på just lejonen och på runt omkring. Det här är väldigt, väldigt intressant. Happy Valentine's Day. Vi har tagit oss till Burma och vi är i Rangoon. Rangoon, ja, det är en av de stora städerna som finns i Burma. Vi har landat där. Men vad man ska titta på när man är här, ja först och främst är det den här guldstupan som finns här. Det är en guldpagoda och där inuti finns alltså 8 stycken hårstrån ifrån Buddha. Den är 100 meter hög och det är 60 ton guld. Det här är riktigt, riktigt maffigt. Ja, runt om den här stora pagodan, ja, där finns det ju de här små templen som man då går till. Munkarna, ja, de går runt lite grann här och tittar på oss lite grann. Men vi följer väl en kille som kommer att gå in här och se hur han ter sig när han då är på sin Buddha, på sin dag där han är född. Swedagon-pagodan, alltså guldpagodan som den också kallas, ja, den byggdes ju för 2500 år sedan. Och det var en kung som hette Ukkalava som byggde den. Och där måste ju vara rent. Man får ju alltså inte gå in med skor på några tempelområden utan man går ju barfota. Och då kommer här vid eftermiddagen när det börjar bli kväll, ja då kommer städpatrullerna. Städpatrullerna, ja det är de som är födda på en torsdag, på den torsdag vi är här. Imorgon kommer de som är födda på fredag. Och man sopar i 3 led
runt och sen torkar man med vått. Man ska alltså gå barfota här inne och man blir inte så väldigt skitig om fötterna när man har gått en runda här. Men det är en fantastisk städpatron att titta på. Vi tittar på det och sen så går solen ner och vi ska fara vidare i Burma. Rangoon, ja. Nu lämnar vi Rangoon och vi ska flyga inrikes till Bagan. Och det ska bli spännande att se hur det är. Det är troligtvis en propeller som vi då sticker upp med och landar om 1,5 timme. Då fortsätter vi resan där. Att flyga här i Burma, ja, det var vi väl lite konfunderade på innan vi kom hit. Men det visar sig att Burma, ja, de har mycket fina flygplan. Man flyger i propeller, som jag har sagt innan, men det är mycket moderna plan. Man får fika, man får kaffe och man får någonting att dricka på turen. Vi fortsätter längs vägen och vi stannar till hos en toddy-palmbonde. Ja, det är en bonde då som har ett visst antal speciella palmer som de då tankar. Man klättrar upp och byter de här behållarna och kommer ner med en vätska. Och det gör man då socker utav och man gör alltså då rum utav, en speciell rum-toddy.
Jajamän, vi är på väg till Mandalay och vi stannar till på vägen och kollar när man då gör sprit eller vin. Man klättrar upp i speciella palmer, tankar dem på sitt sav, maler det runt här borta och sen så bränner man det här. Det här är en hembränningsapparat, då sitter vi och har köpt en flaska. Det är någon som ska bli drabbad av det hemma i Sverige, men vi sa skål i Burma. Ja, så är det när man ska göra sprit i Burma. Man får offra sig. Inside. Okay. Plöjning runt om bondens hus, ja, det har man också. Och det är också då oxar som man då plöjer med fortfarande här i Burma. Så att vi tittar lite på de här jobben på fälten, det är kvinnorna som gör det. Och sen ska vi åka vidare, men det gör vi i Burma nummer 2. Daya so, ni byo de saka long mya ka kun a phit ni